Håll on fire, Mike! Tjena på er allihopa! Välkomna till Fire Mike öppna paket. Här har jag ett paket, ett litet. Partypunkten. Det är inte Wish den här gången. Så vi kan undra starkt vad detta kan vara för någonting i denna. Ett papper. Det är någonting längst ner också. Okej. Vad kan det här vara innehålla för någonting? Så det tyckte som att spajar. Jaha. Nej, vad söt det var. Så dra väck den lilla fläppen i den. Ja. Timer. Vi ses då. Tar vi. Så här, en sekund. Sätter vi på en sekund. Perfekt. Alltså, skitbra. Skitsnygg. Och så ska det då vara magnet på den också stod där. Så vi testar och ser om vi tar saxen. Hur då? Det var kanske inte den bästa magneten, men det kan man ju faktiskt alltid fixa till. Ja. Vi testar. Sätter på en extra magnet där, ska vi se vad som händer nu då. Satt den bättre. Men den var skitbra i alla fall. Den här gillar jag. För min andra som jag har, den har taskig display så man kan inte se exakt hur många sekunder och liknande. Så att den åker tippen. Då tar vi den här stället. Skitbra. Lätt 10 av 10. Tjingeling!